Alltså vilken konsistens. Är det lite musiken? Ja. Det ska vara så vansinnigt gott så folk trillar av stolarna. Men gud. Är den här 40%? Nej. Nej men det här är jättegott. Ja. Jag måste nog ta lite vatten in. Ja, jag kan ta lite. Vad håller de på med där, Town Under? Vad massivt. Vet du vad det bästa med den 1 december är? Nej. Att idag börjar julkalendern. Mm. På SVT alltså. Ja. Inte den, det här är ju också väldigt bra, våra julkalender. Ja. Men på SVT ja, alltså. Det ska bli spännande. Ja, det är ju trolltider. Mm. OMG vad jag älskade trolltider. Älskar ju alla julkalendrar. Ja, den är lite speciell. Jag är barnsligt förtjust i julkalendern. Mm. Jag tittar alltid på julkalendern. Mm. Men trolltider var ju väldigt speciellt. För ja, i alla fall personer i våran ålder. Ja. Så det ska bli väldigt spännande. Välkommen till en Patrik och Monica testar. Första dagen på våran julkalender. Mm. Vi har en liten julkalender. Vi tillverkar ju vårt eget godis. Jag och Patrik. Och därför så har vi tänkt att testa lite finkarra från Danmark. Danmark är ju väldigt duktiga på att göra konfektyr, karameller, alla de möjliga goda grejer. Och det här är från karamelleriet. Mm. Så det har vi tänkt att testa. Ska vi kanske börja med att öppna lite? Ja, det kan vi göra. Du får äran att öppna. Ja, längst upp här då. Ska vi se om jag kan. Mm. Det är några kolor. Mm. De här gör lite blandade karameller vad jag har förstått. Kanske lite mer kolor än hårda karra. Jag hoppas att det kommer någon hård karamell här i också. Men oavsett så är det alltid kul att testa. Ja, för att se vad saker smakar, om man kan få några tips och idéer. Ja. Ja, jag öppnar halva så här. Vad seg och hård. Mm. Bra konsistens. Kolla. Smakar den dyr karra? Nej. Det gör den inte. Ja, det börjar lite sådär. Ja, det kanske passade bäst där. Ja. Vi går över till nästa grej som vi ska testa. Och det är ju den här. Gissa smaken. Mm. Det här är ju som klippt och skuret för mig och Patrik att testa. Vi har sett en hel del som har testat de här. Och det är alltid roligt att se vad folk gissar på. Mm. Det här ska ju tydligen då vara en påse som är full av ledtrådar. Och man har fram till vecka 50 på sig att gissa. Man skannar den här koden och så kan man vara med och gissa. Det är någon sorts tävling. Jag vet inte riktigt. Men tydligen så ska det vara fullt av ledtrådar här på framsidan. Det är många som har sagt grillerat. Ja, precis. Och kaneläpplen. Och kaneläpple? Ja. Den har jag inte hört. Köttbullar har jag köttbullar hört flera stycken som har sagt. Ja, vad ska vi tro att de här smakar? Ja. Det står så här, visade ingredienser är endast förslag på hemliga smaker. Mm. Så att det är liksom en liten brasklapp här också. Så jag vill klara av att lista ut. Den har ungefär
Den doftar lite vinägigt. Gör den? Ja. Eller lite, det är såna här lite, räfflade. Eller vinäger. Det doftar lite... Ja, det gör de. Vinäger. Men de doftar faktiskt juligt. Jo, men jag tänkte så, någon sån här... Nu smakar jag. Jag kan inte veta. det här är definitivt kryddpeppar i. Mm. Det är definitivt kryddpeppar och senap. Mm, det är verkligen senap. De är ganska... Mm. De är lite spicy. Mm. Alltså, de är lite heta. Det har en precis, ganska tydlig bild av kryddpeppar och senap. Ja. Det var det första jag kände, kryddpeppar. Men vad kan det vara för någonting som smakar det? Ja, men kryddpeppar... Det är ju köttbullar. ...är ju köttbullar, men senap... Det kan man ju naturligtvis ha i köttbullar och man kan ju ha det till köttbullar, men... Ja. Men... jag har då aldrig haft senap i julköttbullarna. Nej. Men kryddpeppar har jag alltid. Ja, närmsta gissningen är ju då julköttbullar, men jag skulle vilja ha typ någon sån här julrevbensspjäll av något slag. Ja, alltså det kan ju vara som en grillering, för där har man de här julkryddorna och senapen och... Den här var lite knepig. Ja. Vad ska vi gissa på då? Alltså jag ska gissa på typ grillerad skinka eller någon sån här ugnsgrillerad revbensspjäll med lite senap på. Men det var en god smak, det var ju väldigt trevlig. Alltså det är goda chips, absolut. Det är inte de godaste chipsen du har ätit, men de var absolut goda. Okej, alltså hur svårt var inte det här? Det står så här på baksidan. I chipsfabriken har någon spelat ett spratt. Chipsen har kryddats när vi alla sov en natt. Smaken är hemlig och du har chansen att ståta med svaret på en grillerad gåta. Mm. Det här var faktiskt väldigt svårt. Det är ju de här julkryddorna, så jag känner kryddpeppar och kanske lite nejlika. Ja. Jag slår till på grillerade revbensspjäll. Ja, jag måste säga att med tanke på hur det smakar och vad som allt stämmer upp med, så måste jag säga grillerad julskinka. Julskinka, ja. Ja, de smakar ju faktiskt ganska mycket julskinka. Inte så mycket köttbullar, de smakar ganska mycket som grilleringen på julskinka. Precis. Men jag är ju så här konspiratoriker, så jag vill ju som tro att de försöker att göra en sån här liten slamkrypare. Mm. Ja, vi får väl se. Vecka 50 så får vi svaret. Ja. Okej, vi kör nästa. Mm. Ska vi ta någon japansk liten grej? Ja. Vi kan ta den här. Vi har ju fått lappar som förklarar och beskriver allting som vi äter. För att vi kan ju inte japanska, vi har ju ingen aning. Nej. Den här har då nummer 8. Mm. Det är sour plum in a thin sheet. Sour plum. Det är ju någonting som är väldigt populärt i Japan. Ja, vad heter det? Umeboshi. Ja, alltså du kanske är bättre på det än mig. Men. Och så är de individuellt förpackade som vanligt. Ja, inte som det är, vanligt kanske, men... Det är flera stycken men, jag kanske öppnar. Ja, just det. Ja, men öppna nu. De är ju väldigt mycket för att göra allting... Ja, de tar allting på väldigt stort allvar i Japan. Och gör allting väldigt så här fint och neat. Mm. Ja, sour plum. Mm. Och det här är som en godis? Ja. Ja, okej. Okay. Mm. Ja, den är sour. Lite sour, inte så mycket. Mm, inte så mycket. Nej. Men den är ganska fräsch. Det är lite som en sån här frukt... man gör såna här egna fruktdrömmar. Ja. Mm. Mm. Jo, men den smakar plum. Mm. Ja, kanske inte det mest exciting jag har ätit, men ja, det var
trevlig. Nu kommer vi definitivt att äta upp. Ja, ja. Ska vi ta en till japansk grej? Ha. Någon som kan läsa? Den här har nummer 22. Det är deep fried chicken skin wasabi flavor. Oh, my favorite. Your favorite. Okej, okay. Let's do this. Wasabi kryddade chicken skin. Friterad kycklingskinn. Jag tar en liten mindre bit. Men definitivt lite heta. Wasabi. Ganska goda. De är goda snacks. Ja, nu kommer det ganska tydligt såna wasabi. Men de är inte överheta liksom. Nej. Det är inget som man brinner upp för. De som gillar sånt här, de här var riktigt goda. De här var goda. Ja, jag är inte superförtjust i, men de som gillar sånt här, de kommer att tycka det här den här var bra. Väldigt, väldigt gott. Ja, kul. Jättebra. Vad kul att vi är igång med årets julkalender och att du är med, Patrik. Mm. Jag har ju gjort några julkalender. Förra året blev det ju ingen av olika anledningar, men i år så blev det en. Mm. Och med lite förstärkning här. Ja. Vi har tänkt att göra en sak som vi ska låta marinera till jul. Mm. Vi ska göra våran egen... vad är det heter? Turkisk pepparshot. Turkisk pepparshot. För jag och Patrik, vi har tagit fram våran egen turkisk peppar som heter Ume Peber. Och då kom vi på den här idén att vi ska testa och göra egen turkisk pepparshot. Mm. För det har ju typ... halva Sverige gjort kanske någon gång. Ja. Jag tror att jag aldrig har gjort. Har du gjort det? Ja, oja, förra gången. Har du? Ja. Men tyckte du om det då? Ja. Tyckte du att det blev gott? Allt med lakrits är gott. Ja, jo, men så är det ju. Då ska vi ta lite sprit här. Vi har lite prima isländskt brännvin. Det kanske är lite osläkt att ta, men det var den där vi hade. Ja. Och så ska vi då plutta ner dem i den här. Vi gör liksom bara en liten sats. Ja. Vi ska trycka ner hela påsen här. Och så är de passade ju perfekt. Ja. De här är vi så nöjda med, de här karamellerna. För de blir så goda. Hur goda är de här, Patrik? Ja, de är alltså mycket godare än originalet, om man säger så. Våra är bättre. Lite mer sting i dem. Ja, jo, vi är som fegade inte. Nej, återkopplingen har fått på de som har köpt dem också varit väldigt positiva. Ja, jättekul. Ja. Vi ska plutta ner alla de här så ska vi se. Så där, det var de sista som går i. Jag tänker att de sista... vi måste... Alltså, de är så himla goda, man kan inte låta bli. Nu tänkte vi att det här skulle få stå och marinera till julafton. Ja. Så testar vi då hur det blev. Den blir säkert klar fortare, men nu gör vi så här och så. Får vi se om det här blir gott. Den vanliga med vanlig turkisk peppar blir väldigt god. Det blir det. Vad kul att vi är igång. Ja. Så ses vi imorgon igen. Öppna lucka 2 och se vad det är för godis där i. Ja. Hej då! Hej då!